Mitt namn är Valdemar Fredriksson. Jag har turen att få jobba med det jag älskar allra mest. Träning. Och i den här vloggen överraskar jag en vän med en oväntad träningsform som vi testar och utmanar varandra i. Det här är Valle versus. Och idag ska vi testa en sportaktivitet som jag har noll erfarenhet utav. Jag är väldigt nervös. Jag vet varken hur man utför det konstnärliga i sporten eller hur man färdas på färdmedlet. Och min träningspartner idag är svintuff. Hon tränar varje dag. Hon är snabb, smidig, stark och här kommer hon, Maja. Hallå! Är det bra? Grymt! Alltså jag är så jävla taggad på det här. Vad kul, för jag är skitnervös. Nervös? Ja. Nej, jag är ju ett kontrollfreak. Att inte veta vad jag ska göra är jättejobbigt. Nej, men jag heter Maja och jag jobbar främst med sociala medier. Instagram, YouTube och podd. Sen är jag även personlig tränare. Vad är träning för dig? Nej, men jag hittade ju träningen när jag egentligen mådde som sämst i skolan. Haft mycket så här prestationsångest och sådär. Så var det faktiskt min mamma som visade mig träningen. Som blev liksom mitt så här andrum typ. Och vad visade hon då då? Nej, men hon bara drog med mig till gymmet egentligen. Och liksom bara så här, ja men nu är vi här en halvtimme. Och så får du liksom lite andrum från liksom plugg och allt sånt där. Så jag fastnade egentligen direkt. Så att jag har tränat seriöst i kanske 10 år nu. För det är så egentligen vi känner man, att vi har stått bredvid varandra och exakt. Svettats och flåsat på gymmet. Jag fick en ledtråd såhär inomhus, utomhus. Ja, man kan göra aktiviteten inomhus och utomhus. Alltså rent spontant tänker jag såhär någon skridskogrej då kanske. Ja. Är det sant? Ja, absolut. För vi är nämligen här utanför Tejas skridskoshop. Och vi ska köra konståkning. Fan vad kul! Ja. Men om vi är samma båt så känns det ändå lite tryggt. Lite tryggt, men bra. Man kunde inte åka i vilka skridskor som helst. Nej. Och det är därför vi är här. Gud vad spännande, det här såg inte jag ens. Nej, och det var det som var så skönt. Nu är vi i Tejas skate shop. Ja, hej och välkommen. Skridskorna ska vara stabila, ge stöd. Jag går och hämtar lite skridskor till er som ni får prova. Härligt, tack. Jävlar, det här var tajt. Ja, det är ju en... Om ni ska göra lite mer avancerade saker, då är det jättebra att skridskon sitter tight. Yep. Man kan ju inte röra tårna. Nej, man ska inte behöva göra. Nej, vad skönt. Det går att knyta även den högst upp. Då. Man ska liksom tajta till en. Ja, gå runt. Varsågod, du kan gå runt så. Wow. Ja, eller hur? Hallå. Jag är ju naturbegåvning i det här. Det känns nästan som man är ute på en catwalk. Ja, och så stannar du. Ja. Där känner du att det är liksom... Jag känner ingenting. Ja, nu ska vi väl bara dra och åka iväg då. Kul. Lycka till. Ja. Kan behövas. Tja! Ja, nu är vi här. I en kylig ishall med Ilian Solomin. Jag är en svensk konståkare på landslagsnivå. Jag har hållit på sedan jag var 7 år gammal och är 22 år just nu. Vad kan vi förvänta oss, Ilja? Ja, jag tror ändå ni kan lära er åka lite grann. Kanske någon hopp, någon piruett. Ja, nu börjar det bli lite kallt här. Ska vi inte dra igång? Jo, det tycker jag. Gör det så ont för dig varje gång du ska sätta på dig. Ja, det gör det. Alltså, de ska vara så hårda. Ja, då. Jag har aldrig känt mig så töntig. Då så, Ilja, vad har du tänkt att vi ska hitta på för saker? Jag tänkte att vi kan börja med 3 övningar. Ja. Första är bara försöka trycka från en tagg till den andra som du gjorde tidigare. Och sen kommer vi göra lite utfall. Då försöker man börja på ett ben, sträcka på det andra. Och sen har vi bubblorna. Ja, de gillar jag. Jobba ihop med tårna och hälarna. Så trycker vi från ett ben till det andra genom att trycka från taggen varenda gång. Åh jävlar. Yes! Jag var inte första fallet! Yes! Oh my god. Så ja. Det ser ut som en sån här manta typ i vattnet. The manta ray can measure more than 8 meters across. Det är otroligt att det ska vara så jävla svårt. Vi kan ju testa hoppen framåt. Så då har ni fötterna ihop och försöker ni hoppa rakt upp.
Och sen hoppar ni. Åh! Ja, men Ilja har nu fått se oss på isen. Nu har vi med lite tur tre avancerade element framför oss vi ska få ta del av. Så Ilja, take it away. Ja, jag vill att ni ska lära er dels en pirouett från taggen. Där ni snurrar och sen drar ni in. Och sen har vi ett trehopp som är från vänster fot, hoppa över till höger. Och sen vanliga översteg, saxningar, bakåt och samma sak framåt. Det blir liksom våra element vi ska lära oss. Men det känns ändå rätt avancerat, eller? Vad börjar vi med då? Vi kan nog börja med pirouetten faktiskt. Ja, vänster tag i. Så har man höger arm framför. Ja. Höger. Ja. Höger. Här. Försöker ni bubbla på en fot och sen drar ni ihop alla fötterna. Bra, Maja! hur ska man få farten, eller? Med insida lår måste du jobba. Take ett. Jag börjar bli riktigt irriterad. Ja. Nu ska vi göra den andra saken jag tänkte mig att ni ska kunna. Och det är saxning framåt. Och det är en del av de här utfallen vi har gjort. Fast man gör på en fot och sen korsar man över och så står man här hela tiden. Vikten inåt mot cirkeln. Då ska vi börja med tredje grejen. Man åker på en fot, byter bak till den andra foten. Och efter det ska ni försöka göra ett trehopp. Som är från vänster. Sen ska man lyfta knät och hoppa över. Och det var de tre grejerna. Passa på att träna lite nu. Trots att redan vikingarna gled omkring på ben från både kor, hästar och får så var det inte förrän 1742 som den första kända konståkningsklubben bildades. Och det i Storbritannien. Ilja, som hjälper oss idag, tävlar svenska landslaget och blev tidigt i sin karriär svensk mästare i juniorklassen 2013. Han har vunnit flera SM och nordiska mästerskap och har tävlat i både junior-VM samt i senior-EM. Men och berätta lite om dig, hur kom du in på konståkning? Jag bodde i Ukraina tidigare. Ja. Jag hade aldrig stått på is tidigare, alltså när jag bodde där. När jag flyttade till Umeå så var det en dag på allmänheten som jag ville bara testa och åka. Det här var typ när jag var 6-årsåldern. Det första jag gjorde var att försöka hoppa, snurra. Så det blev en till grej som jag bara ville lära mig. Med alla tävlingar, gör man alltid samma koreografi eller är det olika från tävling till tävling? Ja, man kör alltid typ, man har alltid sitt kortprogram och sitt långprogram. Okay. Mm. Vad tycker du har varit mest utmanande? Hoppet. Det känns lite så här som att det är, sitter mycket i hjärnan också. Att våga lämna isen. Jo, det är det. Man måste våga. Ja. Hur många program ska du visa oss idag, Maja? Nej, men jag har ju ett kortprogram. Och sen har jag lite längre. Nu är det dags för tittarna att se våra fantastiska skills här på isen. Nu är det dags för er att visa upp era skills och jag kommer bedöma er på utförandet, på tolkning av musik och kvaliteten. Vem är först ut? Maja, va? Visa var skåpet ska stå. Lägga ribban. Bra, då startar jag musiken då. Jag är grymre, kom med Maja! Vad har du döpt numret till? Jag har hittat en jättebra låt nu som du ska köra till. Åh, vad spännande! Då är det dags för Valle att köra sitt uppvisningsprogram. Nu ska vi se. Är du redo, Valle? Jag är redo! Ja, ah, seriös början. Tre hopp. Så Valle! Cool. Han kommer på steg jag aldrig sett förr alltså. Allting träffar perfekt i musiken alltså.
Och det där fallet hade du, det var ju planerat, eller hur? Ja, det var planerat. Har vi någon resultat då, Ilja? Då kommer vi till resultatet då. Teknik. Ja. En skala 1-5. Det var få element du gjorde, men du gjorde väldigt mycket åkning. 3-5. Ja, okej. Okay, ja. Utförande. Du åkte väldigt fint. Träffade musiken. Du gjorde kvalitet på grejerna. Inte så mycket taggar. 4-5. Och sen tolkning av musik. Du träffade väldigt bra alla noterna. Mm. Så 4-5 där också. Asså! Alltså. Bra, Valle, din tur då. Ja. Bra musikval tycker jag. Tack. Det passade dig. Ja. Tekniken då? Ja. Du gjorde väldigt många element. Du hoppade mycket, snurrade mycket. Så 5-5. Mäktigt! Utförandet, även fast det var mycket hopp, det var skakigt. Okej, jag förstår. Så 3-5. Okej. Och sen tolkning av musiken. 4-5. Mäktigt. Vad blir det då? Men jag kan ju inte säga det. Det känns ju skitkonstigt att jag säger det. Då har vi kommit fram till vinnaren. Det var bara ett poäng som skilde. Och Valle. Med 12 poäng. Bra jobbat. Jag vill verkligen göra om det här. Ja, men jag med. Vad kul att vi fick till en uppvisning också i slutet. Ja, verkligen. Visa vad vi har lärt oss. Mycket framgång. Ja. Maja, ja. Stort tack för att du var med. Det var så roligt. Tack för att jag fick vara med. Väldigt, väldigt roligt. Vi gör den här utmaningen tillsammans. Ja, verkligen. Då ses vi här imorgon igen då, eller? Jätte, ja. Jättegärna. Ja. Det gör vi. Ha det bra. Tja.